Hallå, hallå. Välkomna till min live. Jag är fortfarande lite newbie på det här. Jag har kört två lives tidigare tror jag. Så att ni får ha lite tålamod. Men kul att det är några som har hoppat in redan. Poker-Peter, Massey Worth och THD05, Alma Bäck. Lindell, Viktor, Maikom. Välkomna allihopa. Pierre Linge, välkommen. Kul att ni är här. Jag hade ju tänkt köra lives nu varje dag fram till valet. Nej, varje vardag ska jag säga. Även jag behöver lite helg. Jag kommer ta upp de här ämnena som vi har i vårt valmanifest. Gud vad mitt hår står åt lite alla håll. Ni får ursäkta det. Så blir det när man jobbar hemifrån. Oj, som så. Stabil uppställning också. Så. Ja, jag kommer köra en live varje lunch klockan 12. Varje vardag fram till valet. Det är 8 dagar. 3 den här veckan och 5 nästa. Då kommer jag ta upp de 8 ämnen som vi har med i vårt valmanifest. Jag tänkte att vi börjar bakifrån och räknar ner. Det innebär att idag så tänkte jag att vi ska prata om dragpolitik. Välkomna ni som droppar in. Linus, Konjak, Onjak, Lilla Millan, Massissa, Dika, Kaxl. Palla Äpplen. Kul att ni är med. Jag tänker så här att jag kan ju berätta lite om Piratpartiets drogpolitik. Lite vad vi ser för problem i samhället och med den politik som förs nu. Och vad vi tycker att vi ska göra istället för att få bukt med de problem som finns. Och sen tänker jag att ni får liksom bara ställa frågor. Och komma in med kommentarer och kunskap och sånt där också, såklart. När som helst så ska jag försöka vara uppmärksam och ta dem allt eftersom. Ser det lite som en digital valstuga här, så ni här kan ställa era frågor. Dikaxl är lika med Amani. Aha, Amani, kul! Ja, men det känner jag igen från vår interna chatt. Roligt. Yes, så drogpolitik. Vi har valt att kalla det drogpolitik och inte narkotikapolitik. Lite för att vi har ju droger idag som inte är narkotikaklassade, utan som är lagliga, till exempel alkohol och tobak. Och vi tänker att vi behöver ta en helhetsgrepp kring alla droger, både de som är narkotikaklassade och de som inte är i dagsläget. Så därför kallar vi det för drogpolitik och inte narkotikapolitik. Det vi utgår från då, idag så finns det en nollvision i Sverige. Man har en nollvision för drogbruk, det vill säga att målsättningen för polis och andra verksamheter som på något sätt jobbar relaterat till narkotika. Deras målsättning är då att få slut på allt bruk av narkotika. Vi vill då istället, och det kan ni läsa i vårt sakpolitiska program kring drogpolitiken på hemsidan. Vi vill istället att vi ska ha en nollvision för dödsfall relaterat till droger. Så det är liksom grundförändringen vi vill göra, den första förändringen. Att vi vill förändra målsättningen från att den ska vara att droger inte ska användas överhuvudtaget av någon i samhället, till att ingen ska dö av drogbruk i Sverige idag. Lite som vi har i målsättning i trafiken. Vi har ju målsättning, nollvision för att människor ska dö i trafiken, har vi i Sverige. Vi har inte nollvision för att köra bil, bara för att det finns en risk att man kan dö i trafiken. Så det tycker jag, och det tycker vi i Piratpartiet, är en fullt rimlig målsättning att ändra till.
nollvision för dödsfall snarare än nollvision för bruk. Är det ju hornstull att se er poster? Kul! Vad kul! Vi får sätta upp fler. Om ni vill hjälpa oss sätta upp affischer, för vi har ju inte riktigt samma manstyrka som de andra partierna, så om ni vill hjälpa oss att sätta upp affischer så kan ni beställa dem från pirateshop.eu, så går det gratis att beställa hem affischer som ni kan sätta upp i nära er eller där ni tycker att det bör finnas. Så. Och välkommen de nya som har droppat in. Louise, Anders, M. Lindgren, Samuel Eken, Björn. Välkomna. Yes, så grunden för vår drogpolitik grundar sig i den här förändringen då från nollvision för drogbruk till nollvision för dödsfall från drogbruk. Och därifrån gör vi då drar vi sedan flera slutsatser om hur når vi dit. Och det första är då att avkriminalisera all bruk av narkotika. Och innefattar då också innehav i små mängder och innehav i små mängder. Och skifta politiken där från straff till vård. Så att istället för att försöka straffa bort problematiskt bruk droger, så vill vi försöka ge vård till de som behöver det och ge dem en kontakt med, se till att skapa en kontakt mellan de som har problematiskt bruk och de som faktiskt kan hjälpa dem, om det nu handlar om vården eller socialtjänst eller andra instanser som kan stötta och hjälpa och då undvika till exempel överdoser eller att man hamnar fel i andra delar av livet på grund av drogbruk. Så det är det första konkreta vi vill göra, är att avkriminalisera eget bruk och mindre innehav då av all narkotika. Det andra vi vill göra är att legalisera cannabis. I ett första steg utreda bieffekterna av cannabis och jämföra det med effekterna av de lagliga droger som finns idag, alkohol och tobak då framförallt. Och sen reglera försäljningen av cannabis då på ett sätt som är i linje med de risker som finns. För alla droger, även de som är lagliga idag, har ju såklart risker. Vi har stor kostnad för sjukvården till följd av tobak till exempel. Och vi har många som råkar illa ut på grund av alkohol också. Men det finns fortfarande inte anledning att förbjuda dem. Och där bör vi kolla på cannabis. Det finns. Det vore ett ljug att säga att det inte finns några risker med cannabis. Det finns det såklart. Men från den forskning som vi sitter på idag så är de inte större, snarare kanske mindre än då till exempel de negativa bieffekterna av alkohol. Så det är liksom, vad ska man säga, grunden för vår drogpolitik är att ändra till en nollvision för dödsfall till följd av drogbruk. Och avkriminalisera all bruk av narkotika. Och skifta fokus från straff till vård. Och sen det andra då, tredje då, att legalisera cannabis. Reglera försäljning av cannabis och kolla då på, bör det vara en statlig försäljning, bör det ske genom licensierade företag och så vidare. Det finns ju fördelar, jag lyfter några av fördelarna med att reglera cannabis, legalisera och reglera cannabis, för där pratar vi inte huvudsakligen om, när det gäller den andra narkotiken så handlar det huvudsakligen om att rädda liv.
kunna hjälpa människor som hamnar i ett problematiskt bruk. När det handlar om cannabis så pratar vi huvudsakligen om andra fördelar där, eftersom att det inte är dödligt. Cannabis är inte dödligt på samma sätt som absolut inte på samma sätt som andra droger. Och därför handlar det främst om andra problem som man vill komma åt. Till exempel så utgör ju försäljning av cannabis ungefär hälften av intäkterna till kriminella gäng idag. Så det göder kriminalitet, ofta konflikter som blossar upp mellan olika gäng är ofta relaterade till att man har olika områden där man säljer cannabis och andra droger till viss del. Så där kan man om vi legaliserar reglerar cannabis så kan man så kommer de situationerna att ändras, eller de konflikterna kommer ändra form. Framförallt så får ju gängen in mindre pengar som finansierar deras vapenköp och annan verksamhet. En annan viktig fördel med att legalisera och reglera cannabis är ju att det kan säljas på ett säkrare sätt. Alltså det är konsumentskydd egentligen. Att man kan reglera halterna, tillåtna halter av de aktiva ämnena. Man kan se till att det finns innehållsförteckningar, ursprungsmärkning och så vidare. Så konsumentskydd är också en aspekt av det. Det finns ju en sån här gammal myt om att cannabis är en inkörsport till tyngre droger. När man kollar på forskning så stämmer inte det riktigt. Utan det som snarare är fallet är att cannabis kan vara inkörsporten till kriminalitet. Därför att när man köper cannabis så kommer man i kontakt med kriminalitet. Och på det sättet så kan det vara ett sätt som människor kan hamna i kriminella situationer och eller hamna i kontakt med kriminella och till följd av det hamna i problematiska situationer. Så där är det viktigt att vara noga med vad de faktiska effekterna är ner på detaljnivå. Inga frågor. Det har inte kommit upp en enda fråga. Eller är jag som är blind? Nej. Ni bara sitter och lyssnar duktigt. Kanske ett sidospår. Men varför är cannabis så tabu i Sverige? Känns som att varje gång man tar upp det så blir man påhoppad av massa folk som inte är pålästa och tror att jag är en bundare. Ja, du. Jag skulle säga att det är en konsekvens av den politik som har förts där man buntar ihop alla droger och den här klassiska kampanjen om knark i bajs. Alltså att man går ut i skolor och vi har olika organisationer som går ut med reklam i princip om hur farligt det är med droger som helhet och man gör inte skillnad på cannabis och andra droger. Det finns ju många andra droger är ju på riktigt livsfarliga. Cannabis är inte. Så därför är det ju dumt att bunta ihop det. Och jag tror därför att på grund av de kampanjerna som har varit kring det så har folk en bild av att alla droger är lika illa på något sätt. Men sen varför folk är, vissa kan nästan vara aggressiva kring det vet jag inte. Det kan ju hända att folk har sina egna historier och sina egna bakgrunder eller har varit med om, har erfarenheter som gör att de har en negativ inställning också. Men mycket tror jag det här just att man alltid buntat ihop alla droger i utbildning och i information och reklam och kommunikation tidigare.
Jag tänker att det är ganska problematiskt i sig, för att en av riskerna med det är ju att om man har fått det inpräntat eller fått liksom det kommunicerat där, att alla droger är dåliga och alla droger är farliga. Och så är det ganska många, framförallt unga idag, som provar cannabis. Och så märker de att men det här var ju faktiskt inte så farligt. Då finns det snarare en risk att man tror att ja, men då är droger inte så farligt. Vilket ju inte stämmer. Och det är risken med att bunta ihop alla droger på det sättet. Så jag tycker det är viktigt att prata om dem separat. De som testar cannabis har väl med ganska stor sannolikhet testat andra droger före det. Hur många testar cannabis av alla droger först? Före alkohol, före koffein? Aha, okej. Okay. Om du syftar på de lagliga drogerna så ja, de flesta har nog testat alkohol och kaffe innan. Men när jag, nu menade jag väl kanske av de preparat som idag är narkotikaklassade. Håller med dig, Kaxel. Det verkar vara en kulturell fråga. Jag är uppvuxen i Spanien och där har jag aldrig träffat någon som tyckte det var konstigt att man får ha upp till 3 marijuanaväxter hemma. Nej, det är olika i olika länder och det förs olika politik i olika länder. Så det blir ju, och det får ju effekt på kulturen. Får det ju. Det finns ju även en del andra droger som framförallt kommit upp i diskussionen på senare år i relation till medicin eller till medicinska effekter. Det finns ju en del psykedelika till exempel som det finns en hel del forskning på att det kan ha positiva effekter kopplat till posttraumatisk stresssyndrom eller depressioner och sånt. Och där är det också viktigt att se till att sådan forskning kan ske, även om man inte är redo att legalisera de preparaten ännu. Om det inte finns tillräckligt med forskning kring det så är det ändå viktigt att just den forskningen kan ske och att man ser till att lagarna tillåter det eller möjliggör det så att vi faktiskt kan lära oss om effekten. Jag tänker så här, ni som det verkar som att flera har mött att man har mött vad ska man säga? Negativa, att man får en negativ respons när man tar upp frågan om legalisering av cannabis till exempel, eller avkriminalisering för den delen av narkotika. Vad brukar ni svara, eller vad har ni själva vad var det liksom som fick er att inte ha den negativa responsen som kanske kommer ur propaganda så att säga har förts ut i Sverige? Något jag alltid får höra när jag pratar om legalisering är att det släpps fritt. Hur bemöter man det på bästa sätt? Ja, det där är ju intressant, för man skulle kunna säga att det är fritt idag, fast det är fritt. Det finns ingen reglering helt enkelt idag, eftersom att det bara är förbjudet. Vilket gör att det sprids fritt bland kriminella, medans när, eller från kriminella ska jag säga, från kriminella källor. Det är ju, om man legaliserar så innebär ju inte det att man behöver släppa det
då släpper man ju inte fritt hur som helst. För det vi gör i så fall är att vi reglerar det på något sätt. Alla lagliga droger idag, jag vet inte, kanske inte koffein, men... eller ja, kanske koffein också om man ser det i vad heter det, tablettform. Men alkohol och tobak regleras ju genom statlig försäljning när det gäller alkohol och genom licenser när det gäller tobak. Och det gör ju att man har också regleringar kring åldersgränser och man kan ha en annan typ av, man kan också ha en annan typ av diskussion, en djupare diskussion om riskerna, en mer ärlig diskussion om riskerna om man reglerar det. Och det blir också lättare att utföra forskning så vi kan lära oss mer, ja, mer om det. Men jag skulle säga att det är felaktigt att säga att det släpps fritt om man legaliserar och samtidigt reglerar. För att det blir ju inte helt fritt, utan det blir ju kontrollerad försäljning. Mer kontrollerad försäljning än vad vi har idag. Koffein också, energidrycker ofta åldersgräns på. Ja, det stämmer. Jag tror att drogpolitiken kommer att vara den nästa stora grejen. Påminner om SD som var rasister för att de pratade om invandring. Men nu vågar alla göra det. Ja, ni menar alltså nästa grej som kommer normaliseras är avkriminalisering och reglering av narkotika respektive cannabis. Kanske. Vi kan hoppas det. Det är väl en bättre sak att normalisera än rasism, tänker jag. Finns det några utmaningar med att avkriminalisera droger? Jag tror att den största utmaningen är att ändra folks attityder. Det är ju... Om man kollar på avkriminalisering av narkotika så finns det ändå ganska gott om fall eller länder där det har gjorts och man kan kolla på effekterna av det. Det är lättare, skulle jag säga, att argumentera för avkriminalisering av narkotika än för legalisering av cannabis. För avkriminalisering, då kan man argumentera utifrån att vi behöver ju människovård och vi behöver rädda liv. Och det är oftast lättare att övertala folk i de frågorna än i cannabis, en legalisering av cannabis är min erfarenhet. Så att... Men ofta blir man också, om folk som inte har så mycket kunskap så blir det lätt att man buntar ihop det. Men jag skulle säga att den största utmaningen är människors attityd och att det är det som behöver förändras. Så att det är bara att liksom fortsätta diskutera sakligt, se till att det kan komma fram forskning så att vi kan grunda våra argument i så mycket kunskap som det bara går. Jag är uppvuxen i en annan kultur där det anses normalt att röka cannabis. Jag tänker att den som röker för mycket behöver psykologiskt stöd precis som samma sätt som den som dricker för mycket. Ja, psykologiskt stöd eller olika människor har ju genetiskt olika stor risk att bli beroende av olika substanser, men också olika stor risk att utveckla andra typer av, man har olika riskprofiler helt enkelt för det. Och där behöver man väl både få psykologiskt eller medicinskt stöd om man behöver det. Eller socialt stöd. Ibland kan det handla om att få det sociala stödet att komma ur en problematisk situation. Yes, så att jag tror att det vi behöver göra är att fortsätta prata om det. Jag kan ändå se att jag känner att jag har sett en förändring, en positiv förändring. Frågan diskuteras mer idag än vad den gjorde för bara några år sedan. Det finns ganska gott om debattörer som för en saklig debatt kring både avkriminalisering och av narkotika och legalisering av cannabis. Så att
det går framåt och man kan se förändring hos de andra partierna. Man är ändå inte, har de flesta förespråkar fortfarande den politik som förs, men man kan se lite förändring i i ungdomsförbunden, hos enskilda kandidater. Så det blir mer och mer accepterat. Så jag tror bara vi behöver vara ihärdiga och fortsätta. Och vara sakliga, kunniga, föra debatten framåt och föra kunskapen framåt. Yes. Har ni några mer frågor? Jag tänkte faktiskt, nu har vi pratat i en halvtimme ungefär, så jag hade tänkt börja avrunda. Men vi kan ta några sista frågor om ni har det. Finns det konkret forskning man kan hänvisa till och felaktig fakta som ofta lyfts emot? Ja, det finns. Jag har inte den i huvudet. Men jag kan kolla upp det med folk i partiet som har bättre koll på just den här frågan. Och så kan jag försöka dela den med er senare. Såg du Reddit AMA med Magdalena? Vad tycker du om hennes svar på cannabisfrågan? Åh, jag såg det. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad hon svarade. Kommer du ihåg vad hon svarade? Jag måste nästan... Ska vi se, jag vet inte om jag är inloggat på Reddit på datorn så att jag kan kolla upp det så snabbt. Så om ni minns vad hon skrev så får ni gärna säga till. Men vänta, jag fick upp det här. Ska vi se. Svaret har blivit nedröstat så det göms, står det här. Så här säger då Magdalena Andersson då. Problemet med legalisering som en del i brottsbekämpningen är att gängen skulle gå till andra inkomstkällor. Kriminaliteten bekämpas bäst genom att knäcka gängen. Det gör vi genom fler poliser, hårdare straff, gör det lättare att åka dit och genom att bryta nyrekryteringen. Ja, hon har en poäng i att kriminella är bra på att, vad ska man säga, snabbt skifta om sin verksamhet. Jag tror inte att legalisering av cannabis är någon sorts... Man får inte tro att legalisering av cannabis är någon sorts mirakellösning som kommer ta bort kriminaliteten. För så är det ju inte, utan det behövs ju en massa andra insatser också. Det finns ingen mirakellösning. Det finns inte något annat som en mirakellösning heller. Men legalisering kan vara en del i det. Angående att de kommer gå till andra ingångskällor. Till viss del stämmer det nog. Men om man pratar om andra droger till exempel, så måste man ändå se till vad ska man säga, människors psykologi. Och om man kollar, hur ska jag formulera det? Det är osannolikt att alla de som idag köper cannabis från kriminella helt plötsligt sen då skulle köpa tyngre droger av gängen bara för att cannabis legaliserades och gängen då så att säga försöker göra kokain mer tillgängligt eller vad de nu kan välja för annan
ny inkomstkälla. Människor är faktiskt inte så dumma, tänkte jag säga. De allra flesta vet att det är skillnad på cannabis och tyngre droger när det gäller riskerna. Så att, det är inte så enkelt som Magda försöker få det att verka. Ja, och en annan sak jag tänker på som hon skriver att det vi behöver göra är till exempel att bryta nyrekryteringen. Och en del, alltså att legalisera cannabis kan vara en del i att, såklart inte hela lösningen, men en del att bryta nyrekryteringen just för att färre kommer i kontakt med kriminaliteten. Såklart, som sagt, inte hela lösningen, men till viss del. Tack för att du svarade på min fråga. Ja, rösta på er. Varsågod, tack för att du röstade på oss. Tack för förtroendet. Supply and demand, helt enkelt. Ja, men det finns ju en del, frågetecken som man behöver reda ut. Ett exempel var till exempel hur man prissätter cannabis om det legaliseras och regleras. Om gängen fortfarande kan erbjuda det billigare. Kommer folk åt gängen då? Är ju köpare olagligt? Oj, jag behöver skaffa mitt så här mobilhållare pajade igår. Den blev trampad på. Så att nu har jag en så här ostadig uppställning här. Men ni får det. Tåla det. Jag tror att det är många som inte förstår skillnaden mellan avkriminalisering och legalisering, men ändå har bestämt sig för vad du tycker om det. Ja, jag tror också det. Jag har ett exempel från en bekant som jobbar inom socialtjänsten med att hjälpa barn och familjer. Och hon var direkt negativ inställd till det när vi pratade om det. Och på grund av att hon sa, men jag ser hur många barn som råkar illa ut när föräldrar tar droger. Och det är klart att det finns många barn som råkar illa ut när föräldrar tar droger eller hamnar i problematiskt bruk av droger. Men det är ju egentligen inte kopplat till, eller vad ska man säga, då har man inte riktigt förstått kopplingen mellan vad avkriminalisering av narkotika till exempel skulle ha för effekt för de här familjerna. Snarare skulle det ju möjliggöra att man kan ge ett bättre stöd och bättre vård. Så att många har nu börjat sig instinktivt negativt inställda för att man har negativa erfarenheter av vad droger kan göra. Men man behöver liksom tänka ett steg till. Det kommer bara hitta andra inkomstkällor. Då kan de lika gärna få behålla miljarderna från cannabis också. Skitsamma. citattecken runt. Jag gissar att du tänker det var så Magda menade. Det är ju billigare med smuggelsprit och hembränt också. Men majoriteten går ändå till Systembolaget. Precis. Så är det ju. För även om man kan ha sina åsikter om att man bara kan köpa alkohol på Systembolaget, så är de ändå ganska bra på sitt jobb. Faktiskt. Man vet att det är tryggt. Man vill göra man vill. Man vill inte bryta mot lagen om man inte måste. Och de är ganska bra på att faktiskt plocka ut ett relativt varierat utbud. Så att jag tror att det är möjligt att göra med cannabis också. Yes, så ja, jag tänker att vi tar avrundar.
det här samtalet. Den kommer finnas uppe på finnas kvar på vår Instagram. Om ni inte var med från början så kan ni kolla på det i efterhand. Jag ska se om vi kan, det var någon som efterfrågade att vi skulle lägga upp det på YouTube också, så att, vi får se om vi lyckas med det. Men tack för era frågor, och om ni kommer på fler frågor som ni inte hann ta här, så bara skriva till Piratpartiet eller skriva till mig, och ni får jättegärna hjälpa oss att prata om den här frågan, och om det är andra frågor som ni tycker att vi har bra tankar kring, så behöver vi all hjälp vi kan i kampanjen, både genom sociala medier och genom att beställa affischer och flyers och sånt från vår webbshop pirateshop.eu, som ni kan dela i brevlådor eller sätta upp där ni bor. Vi behöver hjälp med distribuering av valsedlar också. Vi får inte det automatiskt som de andra partierna, utan vi måste köra runt i hela Sverige. Så det finns mer info om det på vår hemsida och i våra kanaler. Och det är bara att fråga mig om ni har några frågor, om hur någonting funkar, eller om ni vill ha några mer svar om vår politik. Och jag kommer som sagt köra en live varje vardag nu fram till nästa fredag. Imorgon blir det vårdpolitik. Så ser fram emot det. Tack så jättemycket för att ni lyssnade. Så hoppas jag att vi ses någon annan dag, eller i ute AFK, eller i på internet. Så får ni ha det så bra. Hej då.